Nu ska vi tala om när kärleken mellan två föräldrar inte håller i sig. Och det är mycket som förändras, och inte minst för barnen. Hur ska man sköta samarbetet? Det är inte alltid alldeles lätt. Igår så hade vi besök av Moa Herngren, en av upphovsmännen bakom Bonusfamiljen, den populära tv-serien på Sveriges Television. Så här kan det se ut. De här två människorna, de vet ju inte vad ordet planerat betyder. Allting bara händer i deras värld. Det är bara, oj hoppsan, jag är kåt. Oj hoppsan, då blir jag gravid. Ja, men snälla. Oj hoppsan, då blir massa barn lidande. Oj hoppsan, då ska alla barnen knös in under samma tak och bo ihop. Oj hoppsan, jag blir kär i någon annan. Oj hoppsan, jag är 35 men beter mig som att jag är mindre. Mindre? Ja, mindre. Tänker på yngre. Ja, men vad fan? Patrik. Vad tänker du om det här med planering? Ja, jag tänker väl att det är ganska skönt om livet inte bara är inrutat som ett jävla Excel-ark hela tiden. Excel, det har jag inte sagt. Jag vill bara ha lite mer planering. Va? Är det för mycket begärt? Alltså lite mer proaktiv struktur för färre negativa familjära konsekvenser. Tack! Ja, du sa Mia, du skulle nästan kunna sätta dig i terapeutens säte, ja, i ditt arbete. Precis, jag känner igen det. Vi har ju såna där möten på advokatkontor också faktiskt, där vi pratar om känslor också. Vi har redan fått väldigt mycket frågor och jag får nästan ont i magen när jag läser den här. Och också, det är inte lätt det här med att samarbeta kring barnen. Speciellt inte om det kanske är en trasslig skilsmässa i botten. Nej. Det är ju inte så konstigt. Det finns ju en anledning till att man har skilt sig. Och då är det kanske inte så konstigt att man har lite olika uppfattningar också om vad som är till barnens bästa och hur man ska göra. Så att det är ju inte så konstigt. Du ska få svara på frågan, men ska vi försöka reda ut begreppen och vissa missförstånd kanske som finns också? Vad är det som gäller egentligen? Jag tycker det är jätteviktigt. När det gäller då hur barn ska bo efter en separation så är det viktigt att förstå skillnaden mellan vårdnad, boende och umgänge. Det är tre olika saker. Vårdnaden är det juridiska ansvaret. Så har man gemensam vårdnad så har man ett gemensamt juridiskt ansvar. Så gemensam vårdnad säger ingenting om hur mycket barnen ska bo. Mm. Och det är en jättevanlig missuppfattning att man säger att ja, vi har gemensam vårdnad och så menar man växelvis boende. Det är alltså olika saker. Och växelvis boende är ju att barnen bor i lika stor omfattning hos båda föräldrarna efter en separation. Mm. 50-50 i stort sett. Och sen umgänge kallas den förälder som har barnen lite mindre då, 50%. Och juridiskt sett så kallas man för umgängesförälder. Då har man en boendeförälder och sen så är man umgängesförälder den andra. Men gäller det även när man, om det råkar bara bli så att någon kanske har 30 och någon har 70? Ja, då är det så att då, den som har 70 kallas i den juridiska världen för boendeförälder och den som har 30 kallas för umgängesförälder. Sen är det inte säkert att det spelar någon roll i verkligheten, men det är liksom de juridiska begreppen. Mm. Ja. Och boendeförälder som vi ser här, det är alltså där man bor större delen av tiden. Precis, boendeförälder kallas man för om man har barnen mer än 50%. Ja. Och sen är det umgängesförälder. Varför är det viktigt att hålla ordning på de här begreppen? Ja, men det är viktigt därför att det viktigaste är ju att hålla reda på vårdnaden kontra boende. Alltså har man gemensam vårdnad så innebär ju det att man ska fatta beslut tillsammans. Juridiska beslut. Och det är fem beslut kan man säga. Det är var barnen ska gå i skola eller dagis, förskola. Var man ska bo någonstans, sjukvård. Alltså juridiska beslut. Det vad det innebär att ha gemensam vårdnad. Att ha växelvis boende, det handlar ju om var de ska sova någonstans och det är inte juridiska beslut. Så att även om barnen bor varannan vecka så måste man ju fortfarande vara överens om vilken skola barnen ska gå i eller om barnen ska flytta någonstans måste man fortfarande vara överens om det. Och som sagt, det är ju lätt när man är överens, men om man då inte är överens, vilken hjälp kan man få och vem är det som bestämmer i slutändan? Ja, i första hand ska man ju vända sig till socialtjänsten i den kommunen där man bor. För de kan erbjuda samarbetssamtal, kallas det för. Och det är samtal mellan föräldrarna kring hur ska vi göra med våra barn, var ska de bo och så. Och det tycker jag verkligen nästan alltid. Att, alltså, föräldrar tycker jag har en skyldighet att faktiskt ha en dialog. Barn mår ju inte alltid dåligt av en skilsmässa, men de mår alltid dåligt när föräldrar bråkar. Så man måste försöka ha en fortsatt dialog. Och då är samarbetssamtal hos kommunen bra. Går inte det så kan man ju även ta privat, man kan gå till psykolog eller man kan också gå till en advokat och jurist som kan medla. Alltså att man går gemensamt till en advokat, det kan jag tycka är viktigt att säga. För många tror att går man till advokater då är det alltid krig. Ja, man måste ha varsin och så blir det bråk. Och det måste man inte till en början utan gå till en bra advokat gemensamt och prata och säga. Det blir billigare också. Ja, precis. Så delar man på kostnaderna, det är ett bra tips. Ja. Okej, men... ska vi ta faktiskt ge oss på några frågor med en gång här? Så att, då har vi fått en fråga ifrån en ledsen pappa. Vad har pappan för rättigheter gentemot sitt barn om mamman motsätter sig växelvis boende från 1,5 års ålder? Så vi får ju förutsätta att det är då gemensam
vårdnad i alla fall. Gemensam vårdnad, då har de ju gemensamt juridiskt ansvar. Växelvis boende eller inte. Alltså, en pappa har ju inga rättigheter, utan barnet har rättigheter. Mm. Och det är ju viktigt att understryka det. Alltså att ett barn ska bo växelvis om barnet mår bra av det. Så att i ett sånt här fall, och en 1,5-åring, då kan man ju ställa sig frågan, kan en 1,5-åring bo varannan vecka? Ja, om barnet mår bra av det. Alltså alla barn är olika. Mm. Och det där är ju en subjektiv bedömning. Det är en subjektiv bedömning. Och kommer man inte överens och inte kan lösa det via familjerätten eller kommunen, socialtjänsten eller själva, då är det ju sista hand alltid, då är det tingsrätten, alltså domstolen som bestämmer. Men om mamma motsätter sig här, och det är gemensam vård och det inte finns något trassligt i bakgrunden, ja, då borde ju pappan ha ganska goda chanser att få igenom det, eller? Ja, om det är till barnets bästa. Mm. Och det är ju det som är, jag tycker det är viktigt att undersöka att det finns inga huvudregler. Idag så växelvis boende, i Sverige är ju växelvis boende, alltså det är den vanligaste, det är 45% ungefär av alla barn bor växelvis. Och det är det enda landet i världen där så många barn bor växelvis. Man måste ju ställa sig frågan, mår barnet bra av det eller inte? Det finns en dimension i alla de här frågorna som handlar om barns förmåga eller vilja att vara lojala och inte bråka med sina föräldrar. Vi har fått en fråga här. God morgon. Kan en pappa hålla ett barn borta från sin mamma? Sonen är 14 och pappan gillar inte min nya kille. Det finns inget beslut från SOS eller tingsrätten som stöder att han motsätter sig att sonen ska bo då hos mamman. Men sonen orkar, vill inte ta konflikten med sin pappa. Men jag vet ju att Junior vill vara hos oss. Jag har sms-bevis på det. Mm. Ja. Ja, och då handlar det också om, kan en pappa göra det? Så det handlar ju om barnets bästa. Så vad den andra föräldern får göra är ju i så fall, om det inte går att samtala om det, att gå till domstol. Och så är det domstolen som får avgöra. Det är ganska långt det, kan man tycka. Ja, så att helst så ska man ju försöka börja med socialtjänsten, samarbetssamtal. Men de är ju frivilliga, så vill inte den andra föräldern gå på samtal, då går ju inte det. Så i värsta fall måste man gå till domstol. Och då ska ju det prövas utifrån just den här pojkens bästa. Mm. Och han var 14, så att då kan man ju också, det kan ju vara viktigt att säga att barns egen vilja har ju också en jättestor betydelse. Man lyssnar på barn och man pratar med barn i såna här sammanhang från det att de är 6 ungefär. Så finns ingen exakt åldersgräns där. Men där måste man ju också vara väldigt, väldigt lite självutplånande som förälder nästan. För ja. Barn blir ju lojala, kanske säger till pappa att jag helst vill vara med dig och kanske säger till mamma att jag vill helst vara med dig, men det kanske Precis. Han egentligen vill vara hos pappa eller mamma. Alltså man vet ju inte riktigt. Nej, och där är det också ibland svårt att inhämta barnens vilja, för vad säger de och när säger de det och till vem säger de vad? Det är jättesvårt. Så det, återigen så kan föräldrarna själva komma överens, så är ju det nästan alltid det bästa. Ann-Sofie, du får försöka prata med pappan där igen och att ni själva får ta något samtal till att börja med. Ja, kanske. Eller föreslå att man går gemensamt till en jurist och pratar om situationen till exempel. Det här är också intressant, en mamma som undrar var barnen ska vara folkbokförda om föräldrarna inte kan komma överens. Pappan ska flytta till en annan kommun, mamman bor kvar i kommunen när de har sin skola och fritidsaktiviteter. Barnen bor varannan vecka. De är i nuläget skrivna hos pappan eftersom han bodde kvar i huset när de separerade. Mm. Pappan vägrar skriva på att de ska vara folkbokförda hos mig, alltså där han går i skolan. Och folkbokföringen är ju någonting annat. De här begreppen vi pratar om nu, att man är boendeförälder och växelvisboende och så, det är någonting annat. Folkbokföringen styrs av Skatteverket. Mm. Och huvudregeln är att barn ska vara folkbokförda där de bor mest. Så bor de mer än 50% hos den ena, då är det där de ska vara folkbokförda. Och folkbokföringen ger ju inte en förälder någon bestämmande rätt egentligen över barnen, utan folkbokföringen handlar ju om vart posten ska komma, kanske vilken skola man tillhör i kommunen och så. Så att det är inte så att man får bestämma egentligen mer över sina barn bara för den här folkbokföringen. Ja, det är viktigt, kan jag säga. Du kommer tillbaka, du ska få svara på fler frågor. Men man kan säga genomgripande att man måste, alltså, det är väldigt mycket maktkamp mellan föräldrarna skiner igenom också i många av de här frågorna. Ja, tyvärr. Vilket kan vara förståeligt också. Så det man gärna vill, och det är svårt förstås, för alla föräldrar vill träffa sina barn mycket, men alltså, försök att behålla en dialog, det är liksom A och O, så att man kan fatta gemensamma beslut. Vi syns om ett litet tag igen, så ska du få svara på mer frågor. Nu ska vi tala om när kärleken mellan två föräldrar inte håller i sig, och det är mycket som förändras, och inte minst för barnen. Hur ska man sköta samarbetet? Det är inte alltid alldeles lätt. Igår så hade vi besök av Moa Herngren, en av upphovsmännen bakom Bonusfamiljen, den populära tv-serien på Sveriges Television. Så här kan det se ut. De här två människorna, de vet ju inte vad ordet planerat betyder. Allting bara händer i deras värld. Det är bara, oj hoppsan, jag är kåt. Oj hoppsan, då blir jag gravid. Ja, men snälla. Oj hoppsan, då blir massa barn lidande. Oj hoppsan, då ska alla barnen knösa in under samma tak och bo ihop. Oj hoppsan, jag blir kär i någon annan. Oj hoppsan, jag är 35 men beter mig som att jag är mindre. Mindre? Ja, mindre. Tänker på yngre. Ja, men vad fan? Patrik.
Vad tänker du om det här med planering? Ja, jag tänker väl att det är ganska skönt om livet inte bara är inrutat som ett jävla Excel-ark hela tiden. Excel, det har jag inte sagt. Jag vill bara ha lite mer planering. Va? Är det för mycket begärt? Alltså lite mer proaktiv struktur för färre negativa familjära konsekvenser. Tack! Ja, du sa Mia, du skulle nästan kunna sätta dig i terapeutens säte i ditt arbete. Precis, jag känner igen det. Vi har ju såna där möten på advokatkontor också faktiskt, där vi pratar om känslor också. Vi har redan fått väldigt mycket frågor och jag får nästan ont i magen när jag läser den här. Och också, det är inte lätt det här med att samarbeta kring barnen. Speciellt inte om det kanske är en trasslig skilsmässa i botten. Nej. Det är ju inte så konstigt. Det finns ju en anledning till att man har skilt sig. Och då är det kanske inte så konstigt att man har lite olika uppfattningar också om vad som är till barnens bästa och hur man ska göra. Så att det är ju inte så konstigt. Du ska få svara på frågan, men ska vi försöka reda ut begreppen och vissa missförstånd kanske som finns också? Vad är det som gäller egentligen? Jag tycker det är jätteviktigt. När det gäller då hur barn ska bo efter en separation så är det viktigt att förstå skillnaden mellan vårdnad, boende och umgänge. Det är tre olika saker. Vårdnaden är det juridiska ansvaret. Så har man gemensam vårdnad så har man ett gemensamt juridiskt ansvar. Så gemensam vårdnad säger ingenting om hur mycket barnen ska bo. Mm. Och det är en jättevanlig missuppfattning att man säger att ja, vi har gemensam vårdnad och så menar man växelvis boende. Det är alltså olika saker. Och växelvis boende är ju att barnen bor i lika stor omfattning hos båda föräldrarna efter en separation. Mm. 50-50 i stort sett. Och sen umgänge kallas den förälder som har barnen lite mindre då, än 50%. Och juridiskt sett så kallas man för umgängesförälder. Då har man en boendeförälder och sen så är man umgängesförälder den andra. Men gäller det även när man, om det råkar bara bli så att de kanske har 30 och någon har 70? Ja, då är det så att den som har 70 kallas i den juridiska världen för boendeförälder och den som har 30 kallas för umgängesförälder. Sen är det inte säkert att det spelar någon roll i verkligheten, men det är liksom de juridiska begreppen. Mm. Ja. Och boendeförälder som vi ser här, det är alltså där man bor större delen av tiden. Precis, boendeförälder kallas man för om man har barnen mer än 50%. Ja. Och sen är det umgängesförälder. Varför är det viktigt att hålla ordning på de här begreppen? Ja, men det är viktigt därför att det viktigaste är ju att hålla reda på vårdnaden kontra boende. Alltså har man gemensam vårdnad så innebär ju det att man ska fatta beslut tillsammans. Juridiska beslut. Och det är fem beslut kan man säga. Det är var barnen ska gå i skola, eller dagis, förskola. Var man ska bo någonstans, sjukvård. Alltså juridiska beslut. Det vad det innebär att ha gemensam vårdnad. Att ha växelvis boende, det handlar ju om var de ska sova någonstans och det är inte juridiska beslut. Så att även om barnen bor varannan vecka så måste man ju fortfarande vara överens om vilken skola barnen ska gå i eller om barnen ska flytta någonstans måste man fortfarande vara överens om det. Och som sagt, det är ju lätt när man är överens, men om man då inte är överens, vilken hjälp kan man få och vem är det som bestämmer i slutändan? Ja, i första hand ska man ju vända sig till socialtjänsten i den kommunen där man bor. För de kan erbjuda samarbetssamtal, kallas det för. Och det är samtal mellan föräldrarna kring hur ska vi göra med våra barn, var ska de bo och så. Och det tycker jag verkligen nästan alltid. Att, alltså, föräldrar tycker jag har en skyldighet att faktiskt ha en dialog. Barn mår ju inte alltid dåligt av en skilsmässa, men de mår alltid dåligt när föräldrar bråkar. Så man måste försöka ha en fortsatt dialog. Och då är samarbetssamtal hos kommunen bra. Går inte det så kan man ju även ta privat, man kan gå till psykolog eller man kan också gå till en advokat och jurist som kan medla. Alltså att man går gemensamt till en advokat, det kan jag tycka är viktigt att säga. För många tror att går man till advokater då är det alltid krig. Ja, man måste ha varsin och så blir det bråk. Och det måste man inte till en början, utan gå till en bra advokat gemensamt och prata och säga. Det blir billigare också. Ja, precis. Så delar man på kostnaderna, det är ett bra tips. Ja. Okej, men... ska vi ta faktiskt ge oss på några frågor med en gång här? Så att, då har vi fått en fråga ifrån en ledsen pappa. Vad har pappan för rättigheter gentemot sitt barn om mamman motsätter sig växelvis boende från 1,5 ålders? Vi får ju förutsätta att det är då gemensam vårdnad i det här fallet. Gemensam vårdnad, då har de ju gemensamt juridiskt ansvar. Växelvis boende eller inte. Alltså, en pappa har ju inga rättigheter, utan barnet har rättigheter. Mm. Och det är viktigt att understryka det. Alltså, att ett barn ska bo växelvis om barnet mår bra av det. Så att i ett sånt här fall, och en 1,5-åring, då kan man ju ställa sig frågan, kan en 1,5-åring bo varannan vecka? Ja, om barnet mår bra av det. Alltså alla barn är olika. Och det där är ju en subjektiv bedömning. Det är en subjektiv bedömning. Och kommer man inte överens och inte kan lösa det via familjerätten eller kommunen, socialtjänsten eller själva, då är det ju sista hand alltid, då är det tingsrätten, alltså domstolen som bestämmer. Men om mamma motsätter sig här, och det är gemensam vård och det inte finns något trassligt i bakgrunden, då borde ju pappan ha ganska goda chanser att få igenom det, eller? Ja, om det är till barnets bästa. Mm.
Och det är ju det som är, jag tycker det är viktigt att understryka att det finns inga huvudregler. Idag så växelvis boende, i Sverige är ju växelvis boende, alltså det är den vanligaste, det är 45% ungefär av alla barn bor växelvis. Och det är det enda landet i världen där så många barn bor växelvis. Man måste ju ställa sig frågan, mår barnet bra av det eller inte? Det finns en dimension i alla de här frågorna som handlar om barns förmåga eller vilja att vara lojala och inte bråka med sina föräldrar. Vi har fått en fråga här. God morgon. Kan en pappa hålla ett barn borta från sin mamma? Sonen är 14 och pappan gillar inte min nya kille. Det finns inget beslut från SOS eller tingsrätten som stöder att han motsätter sig att sonen ska bo då hos mamman. Men sonen orkar, vill inte ta konflikten med sin pappa. Men jag vet ju att Junior vill vara hos oss. Jag har sms-bevis på det. Ja. Ja, och då handlar det också om, kan en pappa göra det? Så det handlar ju om barnets bästa. Så vad den andra föräldern får göra är ju i så fall, om det inte går att samtala om det, att gå till domstol. Och så är det domstolen som får avgöra. Det är ganska långt det, kan man tycka. Ja, så att helst så ska man ju försöka börja med socialtjänstens samarbetssamtal. Men de är ju frivilliga, så vill inte den andra föräldern gå på samtal, då går ju inte det. Så i värsta fall måste man gå till domstol. Och då ska ju det prövas utifrån just den här pojkens bästa. Mm. Och han var 14, så att då kan man ju också, det kan ju vara viktigt att säga att barns egen vilja har ju också en jättestor betydelse. Man lyssnar på barn och man pratar med barn i såna här sammanhang från det att de är 6 ungefär, så finns ingen exakt åldersgräns där. Men där måste man ju också vara väldigt, väldigt lite självutplånande som förälder nästan. För ja. Barn blir ju lojala, kanske säger till pappa att jag helst vill vara med dig och kanske säger till mamma att jag vill helst vara med dig, men det kanske han egentligen vill vara hos pappa eller mamma. Alltså man vet ju inte riktigt. Nej, och där är det också ibland svårt att inhämta barnens vilja, för vad säger de och när säger de det och till vem säger de vad? Det är jättesvårt. Så det, återigen så kan föräldrarna själva komma överens, så är ju det nästan alltid det bästa. Ann-Sofie, du får försöka prata med pappan där igen och att ni själva får ta något samtal till att börja med. Ja, kanske. Eller föreslå att man går gemensamt till en jurist och pratar om situationen till exempel. Det här är också intressant, en mamma som undrar vad barnen ska vara folkbokförda om föräldrarna inte kan komma överens. Pappan ska flytta till en annan kommun, mamman bor kvar i kommunen där de har sin skola och fritidsaktiviteter. Barnen bor varannan vecka. De är i nuläget skrivna hos pappan eftersom han bodde i huset, kvar i huset när de separerade. Mm. Pappan vägrar skriva på att de ska vara folkbokförda hos mig, alltså där han går i skolan. Och folkbokföringen är ju någonting annat. De här begreppen vi pratar om nu, att man är boendeförälder och växelvisboende och så, det är någonting annat. Folkbokföringen styrs av Skatteverket. Mm. Och huvudregeln är att barn ska vara folkbokförda där de bor mest. Så bor de mer än 50% hos den ena, då är det där de ska vara folkbokförda. Och folkbokföringen ger ju inte en förälder någon bestämmande rätt egentligen över barnen, utan folkbokföringen handlar ju om vart posten ska komma, kanske vilken skola man tillhör i kommunen och så. Så att det är inte så att man får bestämma egentligen mer över sina barn bara för den här folkbokföringen. Ja, det är viktigt, tycker jag säga. Du kommer tillbaka, du ska få svara på fler frågor. Men man kan säga genomgripande att man måste, alltså, det är väldigt mycket maktkamp mellan föräldrarna skiner igenom också i många av de här frågorna. Ja, tyvärr. Vilket kan vara förståeligt också. Så det man gärna vill, och det är svårt förstås, för alla föräldrar vill träffa sina barn mycket, men alltså, försök att behålla en dialog. Det är liksom A och O, så att man kan fatta gemensamma beslut. Vi syns om ett litet tag igen, så ska du få svara på mer frågor.